grus, svamp, trämask och mögel i ett hus med 149 fönster och 97 rum. Ja, på Rice Hall finns lite jobb och de som törs ta sig an det stora skrämmande projektet är ett par, Sarah och Graham. Arbetet börjar om 20 minuter. Nu, sport. Det verkar som om du kan bli offer för piratkopiering som är ett mycket allvarligt brott enligt svenska upphovsrättslagar. För mer information, besök svt.se. Stämma din TV. Varför är du inte död eller blind? Vi sa åt dig att stänga din TV och du har fortfarande inte gjort det. Snälla, jag upprepar det. Stäng av din TV. SVT1 är kriminella förbjudna. SVT1 är ord för bra svenska människor, inte kriminella som det. Om du inte stänger av din TV, ska jag ge dig det sista straffet.